Du, Levi. Jaha. Du, vi pratade ju om vilka leksaker vi skulle ge till kompisar och vilka saker vi skulle kasta. Och då sa ju du att vi skulle kasta den här. Nej. Inte? Skulle vi inte kasta den? Nej. Levi, förut sa du att eftersom den här var sönder så skulle vi kasta den. Och då la jag den i kastahögen. Eller hur? Ja, men Noah vill jag ha den. Och då sa jag okej. Du vill alltså spara den? Eller det var din bror som ville det? Mm. Vad är sakerna jag ska kasta då? Jag vet inte. Nu har du ju sönder den där. Ska vi kasta den då? Mm. Var kan man kasta den? Vet du var? Vet du? På C-O-V. Vad sa du? C-O-V. Menar du O-V-C? På återvinningscentralen? Ja. Att man kan åka dit? Så där, känns det bra? Mm. Bra. Du, tittar du på sakerna som du ska kasta? Kom! Den var vass. Jag kan själv. Okej. Okay. Bra. Den är för stor. Titta. Den går inte in. Du, pappa. Du måste såga av den. Ska jag kapa av den? Ja. Så gör man. Aj. Jag får inte händerna. Den är tung. Kom. Hjälp mig här. Bra. Oh. Bra, va? Det gick. Var ska den? Den ska till metall. Aha. Då får vi gå och kasta den där borta i sexan. Var ska den? Titta, den här är i glas. Och den här ska till elektronik. Den här är i plast, så det är tre olika grejer. Jag ska fråga. Du, den här, vart ska den? Och den här? Dit bort, vid sjuan. Där borta på sjuan. Okej, och den här då? Ja, den ska dit bort. Okej, men sladden då? Ska jag klippa av? Nej, den? Det behövs inte. Okej, tack. Nej. Där är det såna. Där. Ser du? Där är en sån. Den här. Där också. Och där du, också. Titta här.
Jag lyfter upp dig. Får jag släppa nu? Ja, släpp den. Det gick fort. Du, vi kollar i bilen vad som finns mer att kasta. Men små glas kastar man inte där. Du vet, om man har glas eller flaskor så finns det gröna och vita behållare som man kan kasta ner dem i. Men större saker som kaffekannan kan man inte kasta där för det är för litet hål. Så då kastar man ner det här istället. Mm. Stopp! Vänta! Nej, inget. Gå. Aj, aj, aj! Hela marken skakade. Det finns fler grejer kvar i bilen. Du vet, den där röda med ratten. Vi kollar. Kom! Vad stor! Det är den som snurrar. Titta där! Mm. Vem har haft den? Det är dina bröder som har lekt med den. Men sen gick lampan sönder. Kasta. Pappa. Vi är sjuan. Den då? Den där eldar man upp. Du, glas kan man smälta ner och återanvända. Och lika med metall. Och plankor kan man återanvända till att bygga nytt. Men det som man kastar här, det brinner upp och försvinner. Det blir bara rök av det. Mm. Det bara försvinner bra. Bort. Ja, det blåser bort med vinden och sen är det borta. Du, där borta. Bra. Okej, nu är det färdigt. Japp, nu är vi klara. Ja. Kommer du? Jag vill fika. Ja, vi åker hem och fika. Jag vill ha chokladbollar. Vill du ha chokladbollar? Ja. Okej då.